längsta video. Idag har vi... Jag heter Niklas. Vi ska göra en vlogg. Linus vlogg. Yes, det ska vi göra. Vad ska vi göra? Oh, kaka. Ja, det som vi ska göra idag. Prata lite om grejer. Hopp. Fråga om inte en video har laddats upp på länge, men jag har inte haft lusten och jag har haft mycket fullt upp. Ni kommer få lite bilder, eller lite bildspel uppladdat på min kanal från boken i lördags tror jag att det var. Sen kan jag medge att köka de här. De är jätteroliga. Ja, det var typ det. Sen, vad har jag gjort med? Spelat kort. Haft kalas för en som... en stor pojke, inte en liten pojke. Stor pojke. Nej, nu flamlar jag bara mig. Är det något mer som du ska säga? Vad jag gjort i helgen? Ja. Jag var med min moster som bor i Stockholm. Vad har vi gjort mer då? Ja, men nu får du berätta här för tittarna. Vi har varit på bio och så har vi varit på stan. Så. Ja, det var typ allt, eller? Ja, det var typ allt. Ja. Jag hittar inte mitt mixstativ till den här micken, men funkar ändå. Fin mick i alla fall. Ni kan få se lite. Nej, bild. Aj, jävla idiot! Okej. Ja, men aj, fan. Aj. Ja, men som ni såg Agnes, ni kanske inte såg så mycket, men min pappa sköt mig med ganska i pistolen som ligger. Men jävla ja. Sån här. Ja, men det var grymt det. Ja, precis. Ja, men det var den här videon. Förlåt, det är inte att det blev så jävla bra video. Nu jävla ska jag ut och skälla på mina... Ja, men vi ses nästa video. Hej då! Hej då!